Hej allihopa, här är Helene Chippy från Chippy Photographer. Jag ska imorgon ta och fotografera porträtt på ett företag. Så idag har jag satt upp med samma uppsättning som jag tror jag kommer använda imorgon hemma för att testa. För som ni vet, practice makes perfect, och ju mer du testar desto bättre blir det. Och just när du är hos kund ska du ju aldrig prova, utan då är det bäst du vet vad du gör. Så jag sätter upp en singel backdrop idag. Så för en person, för det är 14 personer som ska fotografera och de är singlar. Alltså det är en och en allihopa. Här sätter jag upp en provfoto paraply, translucent size medium. Och sen har jag här bakom som keylight en vit umbrella. Jag ska testa och se hur jag trivs med det. Jag har inte riktigt bestämt mig om jag ska ha två lampor eller bara en imorgon. Jag ska definitivt en framför. Frågan är om jag behöver ha en för bakgrunden. Det är därför den här translusen tänkte jag, för att jag behöver bakgrunden lite närmare, jämnare. Jag har inte tre lampor, annars hade jag kanske använt två för att få bakgrunden helt vit. Men det är inte det som är objektet imorgon, eller som är viktigt. Jag behöver inte ha den helt vit, så att, annars hade det naturligtvis varit en lösning, två lampor, men det är inte det som måste göras imorgon. Utan det snygga businessporträtt är själva tanken. Så nu ska vi se hur det går.